Det fanns en gubbe i byn här som kallade för Ola Guffarn. Han var född 1828 tror jag. Det var en väg kiste. Ja. De var där i skogen och så började regna osk någonting alldeles otroligt. Och han for och ställde sig under en stor gren. De säger åt honom att längst runt där i grenen, blixten kan ju slå ner där. Hon är så stor. Då säger han, nu är det väl hitteligt om du ska slå ner just nu, då du inte har gjort det på 100 år tidigare. Han gick inte därifrån. Och så var en i ganska mogen ålder som hade gift sig. Och bruden var kanske inte riktigt klar i knoppen. Det var något fel. Då var det på sommaren, då kom grannen dit. De satt ute på bron och satt och sitta myxe som det heter, där på bron. Så kom en nyblivna frun ut och så säger kompisen, men som var följde för dig som gifte det vända annar. Då såg hon att inte hon var som andra. Ja, hosan, då såg jag det, men jag tänkte, är det... Jo, jag såg ju att hon var lite knepig och egen, men jag tänkte, är det en som är riktig här i gården så får det räcka.